143 LR64 LR64 60 Janin och Rashid köper in 85 skoltröjor för 129. Så 129 kronor per styck. Så. De sålde 67 tröjor för 180. Så har vi om. De sålde 67. Oj, 67. För 180 kronor. På de återstående tröjorna sänkte de priset till 119. Vad blir det då? 67, 129. Så det här med 67. Så det var 62. 62. Och det blir 119 kronor. Så. Är det det? Hur mycket tjänade de totalt på affärerna? Så har vi 8. Nej, förlåt. Det här är fel nu. Det här är fel. Det var hur många tröjor? Det var den frågan. Hur många tröjor? 85 bara. 85 stycken bara. Okej, så har vi 85 subtraherat med 67. Så har vi 18 stycken kvar. Bra. Så har vi 67 multiplicerat med 180. Så 12 060 kronor. Sen har vi 18 multiplicerat med 119. Så har vi 2142 kronor. Så har vi 2024 14 000. Det här är 2 kronor. Men vi måste ta bort också 129. Jag har 129 här. 129 multiplicerar med 85. Multiplicerar med 85. Så har vi 10 000. 10 965. Så har vi 10 965. Så har vi 7. 3. 2. 3. 3237 kronor tjänade de.